DNS är en av internets absolut viktigaste komponenter. Utan DNS så skulle ingenting fungera på det sättet som vi förväntar oss att det fungerar på. Jag tänkte vi skulle ta och titta lite grann på ett par verktyg som vi kan använda för att se hur det står till med DNS-servrar och liknande. Jag börjar med att logga in på min virtuella maskin och före vi använde oss av DNS så kan vi väl titta på hur världen såg ut före det. Om vi tittar på en fil som heter etc hosts. Den här filen etc hosts den innehåller IP-adress och namn. Den tabell över alla tänkbara kombinationer av namn och adresser som vi känner till. På det glada 70-talet så varje gång som någon dator hade ett nytt namn så distribuerade man runt den här filen så att man hade hela tiden den senaste versionen av den här filen på sin dator. Den senaste versionen var den som innehöll flest stycken rader med IP-namn och IP-adresser. Det här blev ju ohållbart naturligtvis, så av den anledningen valde man istället att uppfinna systemet DNS. Vi kan hoppa ut ifrån den där filen och istället titta på en annan fil. etcresolve.conf heter den. Resolven innehåller information om vilken namnserver som jag vill använda mig av, vilken databas av IP-nummer, IP-namn, uppslagningar vill jag använda mig av. I mitt fall så har jag en namnserver på IP-adressen 192.168.1.1. Du har högst sannolikt en annan IP-adress där. Det är vanligt att man använder till exempel 8.8.8.8 som är Googles DNS-servrar. Vilken du använder dig av spelar mindre roll för det här exemplet. Tänkte vi skulle ta och kika på hur DNS fungerar. Och för att göra det där så behöver vi använda två kommandon som heter dig och nslookup. De här båda paketen finns i ett paket som vi kommer att installera som heter DNS Utils. Vi installerar DNS Utils. Där är det färdigt. Så, vi har nu tillgång till bland annat de här två kommandona som vi kommer att använda oss av. Kommandot dig använder jag för att fråga namnservrar om saker och ting. Om jag exempelvis skriver dig.hv.se så får jag upp massvis med olika fält här. Jag tänkte vi kan ta och förklara dem en efter en. Först då det är dig 9.16.27. Det är vilken version av dig som jag använder mig av. Min fråga ser jag där är hv.se. Under det där så kommer lite information om vilka headersdelar som jag fick som svar och så vidare. Efter det där kommer en liten pseudosektion innehållande information om exempelvis cookie-variabler och liknande. Under där kommer vi till själva answer section och där börjar det bli lite intressant. hv.se, vi kan väl hoppa till fältet där det står IN eller IN. Det betyder att det här är en namnserver. IP-adressen till den här namnservern är 193.10.198.53. Nu vet jag alltså vilken namnserver som används på den här hv.se. Vidare så kan jag då titta upp massvis med olika saker på den här med hjälp av det här kommando dig. Nu använder vi högskolans, eller rättare sagt, vi använder min 192.168.1.1 adress för att fråga som namnserver. Jag kan också lägga till exempel information om att jag vill använda en specifik namnserver. Om vi skriver snabela och ger IP-adressen till en annan
namnserver, så är det just den där namnservern jag frågar. Samma fråga kan vi väl ställa. Digg, och nu med @-tecknet så berättar jag att det är den där namnservern jag vill använda. Och den andra namnservern vill jag fråga om information om hv.se. Vi kör den frågan också. Som vi ser så får jag samma svar ifrån dessa två. Anledningen till att vi får det här är att båda dessa servrarna är synkroniserade med varandra. Och på det sättet så kan jag då se att den här namnservern som finns på Google är uppdaterad med namnservern som finns på hv.se. Vi kan fråga om flera olika saker. Om vi exempelvis i det här fallet har fått några svar, om jag vill fråga om allt, så lägger jag på flaggan any på dig. Vi kör enter och tittar vad som händer. Jag får nu upp massvis med olika svar. Jag får upp alla svar som finns. Och om vi tittar lite noggrannare på de olika fälten så ser vi att vi känner igen exempelvis fälterna in som står för in att det är en internettjänst. Jag får till exempel upp rader där det står MX ungefär i mitten på skärmen. MX betyder Mail Exchange, så jag kan här se att den här hv.se använder sig av två stycken mailservrar som båda heter lmail01 respektive 02.server.hv.se. Jag kan se att det finns ett rekord som det står A på under där. 193.10.198.53. Det där A betyder att det är en annan tjänst som kör på det där helt enkelt. Längst ner i listan ser jag två rader där det står NS. Här finns information om vilken namnserver som finns att tillgå på hv.se. Jag ser att det finns två stycken namnservrar som heter NS1 och NS2.hv.se. Så med hjälp av kommando dig kan jag ställa frågor till namnuppslagningstjänsten. Det finns ett kommando till som jag använder för att fråga DNS-tjänster om saker och ting. Och det kommandot heter NS-lookup. Om vi säger exempelvis NS-lookup hv.se så får jag reda på att den namnserver som används i det här fallet är servern 192.168.1.1 som råkar vara min router här hemma. Och svaret ifrån den här säger att hv.se har IP-adressen 193.10.198.53. Jag kan även göra en så kallad reverse namnuppslagning om jag skriver NS-lookup och sen en IP-adress, exempelvis 193.10.202.14. Så frågar jag namnservern vad det här är för en IP-adress. Varpå namnservern svarar att den där IP-adressen har ett känt namn och det namnet är webbkurs.ei.hv.se. Jag kan ställa massvis med olika frågor till namnservrar om jag är intresserad av att få reda på vad jag kan skriva. Kan jag naturligtvis skriva manual NS-lookup för att få reda på manualsidan för NS-lookup. Jag scrollar snabbt förbi den. Om jag vill veta mer om dig-kommandot skriver jag naturligtvis manual för dig. Och jag får reda på alla saker som man kan fråga dig om. Så en liten rekommendation är att titta igenom de här manualfilerna lite då och då. Man lär sig definitivt alltid saker. Jag kan fråga namnservrarna specifika saker också. Om vi exempelvis vill ha reda på vilka mailservrar finns på en viss organisation så kan jag säga nslookup minus query är lika med MX. MX står för Mail Exchange och är helt enkelt de mailservrar som en viss organisation har. Om jag vill veta vilka mailservrar som finns på hv.se skriver jag nslookup minus query är lika med MX och en viss domän hv.se i det här fallet.
Jag får då reda på att det finns två stycken mail exchanges på den här hv.se-domänen och de heter lmail01 och lmail02.server.hv.se. Vad finns det för namnservrar på nyss nämnda domän? Ja, jag ändrar min fråga till NS som står för Name Servers och trycker Enter. Jag får reda på att på den här maskinen, på den här hv.se-domänen finns det två namnservrar. De heter ns1.hv.se och ns2.hv.se. Jag får dessutom reda på IP-adresserna till dessa två servrar. Men att ta reda på IP-adresserna till de här servrarna är ju en tämligen enkel uppgift med allt vi har lärt oss nu. Jag kan fråga namnservern om så kallat any, det vill säga ns lookup minus query är lika med any på hv.se för att få reda på all tänkbar information. Jag vet att det kommer att spruta ut lite text här så jag väljer att pipa in det här till less för att kunna pila mig rad för rad genom alla svar som finns. Här ser vi att om vi frågar hv.se efter all information så får jag reda på att den namnserver som jag har pratat med heter ns1.hv.se. Det finns en mailadress till den här domänen som är nick.hv.se. Jag får reda på massvis med olika tider för hur ofta den ska återförsöka, hur ofta den ska refresha databasen och så vidare. Om jag fortsätter att läsa i den här listan så får jag reda på massvis med olika svar. Alla är de relaterade till namnservern som finns placerad på hv.se. Så två bra kommandon vi kan använda oss av för att fråga namnservrar om saker och ting är dels kommandot dig och dels kommandot nslookup. Med de två kommandona så kan man fråga allt möjligt som har med namnservrar att göra.